Hej! I den här videon ska jag berätta om kortsvar. Kortsvar i presens. Men innan vi börjar ska vi repetera lite frågor. Det finns två typer av frågor. Frågeordsfrågor och ja-nej-frågor. Frågeordsfrågor, det är frågor som börjar med ett frågeord. Till exempel när, vad, var, varför, varifrån. När kommer du hem? Vad vill du göra imorgon? Var bor du? Vad jobbar du med? Det här är frågeordsfrågor. Ja, nej, frågor börjar med ett verb. Till exempel, åker du buss till skolan? Pratar du spanska? Gillar du att sjunga? Har du körkort? Kan du cykla? Är du gift? Så det är frågor som börjar med verb. Och man kan svara ja eller nej. Det är därför det heter ja-nej-frågor. Så de börjar med ett verb. Exempel. Aha. Varför kort svar? Man kan svara också med ett långsvar. Till exempel, kan du tala svenska? Ja, jag kan tala svenska. Eller, är han trött? Ja, han är trött. Har du tid ikväll? Nej, jag har inte tid ikväll. Gillar du att sjunga? Ja, jag gillar att sjunga. Dricker du kaffe? Nej, jag dricker inte kaffe. Så det här är långsvar. Man kan svara så också. Men det är långt. Man kan svara kortare med kort svar. Så här till exempel. Så om ni svarar så här, inga problem. Kort svar. Kan du tala svenska? Ja, det kan jag. Är han trött? Ja, det är han. Har du tid ikväll? Nej, det har jag inte. Gillar du att sjunga? Ja, det gör jag. Dricker du kaffe? Nej, det gör jag inte. Det här är ett kort svar. Regel. Det här är regel. Till exempel, om det är en fråga som börjar med ett hjälpverb. Verbet är eller verbet har. Sen är det subjekt. Då kan man svara så här. Ja, det eller nej, det. Sen upprepar vi samma hjälpverb som i frågan. Så om det är ett hjälpverb här. Så har vi samma hjälpverb i svaret. Kan. Då ska vi skriva kan här också. Eller säga. Är. Verbet är. Använder vi också i svaret. Är. Verbet har i frågan. Vi använder verbet har i svaret också. Om frågan börjar med ett annat verb. Gillar, åker, ringer, sover, många andra verb. Då använder vi verbet gör istället i svaret. Det gör jag. Nej, det gör jag inte. Fler exempel. Först med hjälpverb. Ska du åka till skolan nu? Ja, det ska jag. Vill du ha glass? Ja, det vill jag. Kan du simma? Ja, det kan jag. Måste du städa nu?
Nej, det måste jag inte. Får man parkera här? Nej, det får man inte. Verb är och har. Om frågan börjar med verbet är eller har, då använder vi samma verb i svaret också. Är du gift? Ja, det är jag. Har du barn? Nej, det har jag inte. Är du hungrig? Ja, det är jag. Är du törstig? Nej, det är jag inte. Har du pengar? Nej, det har jag inte. Om frågan börjar med ett annat verb, då använder vi verbet gör i svaret. Äter du frukost hemma? Ja, det gör jag. Åker du buss till skolan? Nej, det gör jag inte. Cyklar du till skolan? Ja, det gör jag. Regnar det? Ja, det gör det. Blåser det? Nej, det gör det inte. Förstår du kort svar? Ja, det gör jag. Tack så mycket för att ni har tittat. Hoppas att den här videon hjälper er. Om inte, titta en gång till. Hej då! Vi ses i nästa video.